seriefinalen. Kanske också hela finalen. Nu är vi igång. Det här är den sista grundserieomgången. Vi hälsar välkomna till Luleå mot Modo. 5 minuter kvar. Ja, drygt 5,5. Ljungblom försöker spela fram den här. Lyckas till slut. Och så kommer ett avslut och en bra styrning. Och här är Ljungblom! Ljungblom! Här kan det bli ännu mer. Ja, passningen är bra! Tillbaka här och så upp på El Mahmadi som passar den här gången. Leta, leta, leta. Kommer också upp på returen, har vi 3-0. För hemmalaget, det där är en fin passning och så spelas den vidare här för Toulouse. Toulouse med dragningen kan behålla pucken. Letar efter ny passning. Toulouse. Toulouse tar avslutet i mål. Men ändå behåller den i anfallszon. Sen är det slarvigt och då kan det bli 2-1 åt andra hållet istället. Här kommer Luleå nu då. För att reducera ytterligare. 3-2 Luleå. Avslutet här och styrningen i mål. Johansson. Johansson, bra passning. Och så kommer ett avslut i mål och då har Luleå vänt. Perius dumpar ner den här. Då vill Luleå ta det lite lugnt ett tag. Hitta rätt i formationerna och avsluta de här. Oj, vad öppet det blev. Oj, vad öppet det blev. Hur kunde det bli så öppet? Ja, det är bara några dagar kvar ju innan vi är igång igen med slutspelet. För där är matchen i Coop Norrbotten Arena. Luleå vinner mot Modo med 6-3.